Så här långt ser det ut nu, vid fyrvägskorsningen, Jokkmokks marknad. Samernas flagga. Deras nationaldag är ju den 6 februari, under marknaden oftast. Och här är väg 97. Och den är ju avstängd här i centrala Jokkmokk. Väg 97 fortsätter rakt här. Men det är avstängt nu för marknadsstånden. Den stora marknadsgatan. Så nu får man köra en omväg. Just nu på morgonkvisten så är det inte mycket trafik på 97an som kommer och ansluter mot 45an, lite längre bort, bakom mig. Ja, bara för att jag sa det lugnt nu så kommer det massor med bilar. Klockan är ungefär 9:30. Och på marknadsområdet håller man på ställer i ordning inför marknaden som börjar klockan 10:00. Och just här har vi ett utställningsområde. Här brukar Vattenfall ha sina utställningar och små tävlingar. Och sen är det ett restaurangområde också där man kan gå in och äta under marknaden. Här är det kaffe på gång. Nu samlas alla här utanför apoteket, fyrvägskorsningen. Renriden ska väl komma snart. Thank you.
Välkommen. Hur länge har du hållit på? Jag håller på nu 30:e året med min med ensam. Annars har jag varit 42 tror jag. Pappa hade ju tidigare från 65. Har du suttit själv i en akao? Jag har suttit, jajamensan. Förr i tiden när vi flyttade från Porges Lustbybryggan, jag kommer ihåg det. Farsan var inte så där modern. Han var den sista som köpte en snöskoter. Jag tror det var året 68. Skotrarna kom i 62. Okay. Så han hade, vi hade bara sånt här. Jag tyckte det var faktiskt att vi inte hade råd att köpa en skoter. Så du har både åkt på fjället i jackorna och även på marknaden? På marknaden. Hur gammal var det första gången? Jag hade inte börjat skolan, jag kommer ihåg det. Jag måste ha varit 5-6 år. Säkert att jag var 1 år bara. Wow. Man kommer inte ihåg det. Nej. Hur länge ska du fortsätta? Ja, jag har tänkt sluta varje år, men... Men av någon anledning fortsätter jag. Jag vet inte varför. Jag är 67, jag är snart 70 år. Du är 46? Ja. Ja. Den vanligaste människan i Sverige. I Sverige, ja. Född 46 och en man. Ja. Och igår fick du, har du invikt marknaden förut någon gång? Nej, jag har aldrig invikt. Jag visste inte om att jag skulle inviga, så det var som en överraskning. Verkligen. Vad sa du då? Ja, jag sa ju... Var det? Du var aldrig att lyssna på den. Ja, jag lyssnade. Ja, jag sa att vi möter. God afton och välkommen alla marknadsbesökare. Årets tema är renen. Jag är Per-Olof Kohmonen. I början av veckan ringde en av marknadsarrangörerna till mig och påminde mig om att jag skulle vara min ren här. Till invigningen 1745. I slutet av samtalet så frågar jag vem är det som ska hålla öppningstalet. Till min stora förvåning fick jag svaret, det är du. Jag frågar om detta var ett skämt. Nej, fick jag till svar. Det där har du lovat redan i oktober 2013. Men nu är det år 2014 och det är 30:e året som jag och min familj leder renriden under Jokkmokks vintermarknad. Men personligen har jag varit med sedan 1965 med min far, min mor och mina syskon. Med ett litet uppehåll i slutet av 70-talet och början av 80-talet. Jokkmokks vintermarknad är helt unik. Vi träffar gamla bekanta. Vi möter främlingar som blir våra vänner. Vi hittar kärleken och andra förlorar den. Vi möter gamla bekanta. Och där sa jag. Och sen sa jag, vi möter främlingar som blir våra vänner. Så. Och vi hittar kärleken och andra förlorar den. Det var mina sista ord. Oj. Jaha, det är både och det. Ja. Man kan vinna den. Man kan vinna den och förlora den. Och förlora den. Ja, du vet ju, om du har frun så kan du förlora den. Ja, ja. Det är bäst att de är hemma. Det var dumt sagt. Ta aldrig med dig frun eller mannen på marknaden. Nej, ta aldrig med mannen på marknaden. Så kan det vara. Okej.
nu backar jag. Trilla. Gud. Jättefint. Gud vad gulligt. Ja. Det var en ovanlig fråga. Var det så ovanligt? Det var en tiondel mot fjol, då var det 35, nu är det 3,5. Det var hemskt. Jag frös, jag frös. Hör du, den här renen har fått mycket kraft. Den är fet den. Ja, de var alla riktigt fet. Jo. Vad gäddar de bra? Jag ja, har de blivit hur där du bor. Ja, jag förstår. Så glad här, kom igen! Ja! Vi drar en historia. Vad heter lilla flickan? Lilla pojken här. Eller pojken. Han heter Knut. Knut, åh, han är snitsam.